Blandade övningar 2. Det är jag som är Nick Agriam. Välkommen tillbaka. Det här är för hela kapitel 2 då. 1-2, kapitel 1-2 gör jag i slutet av kursen, alltså i maj kanske. Innan nationalprov. Så bara den här som jag ska gå igenom i den här genomgången då. Vi ska titta på uppgift 1. Alltså utveckla serien. Så om vi tittar på ano då, har vi x är därmed 3 i parentes upphöjt till 2. Det är en kvadrat, så vi måste använda kvadreringsregeln. Så x upphöjt till 2 adderar med 2 multiplicerar med 3x. Och sen vi har 3 upphöjt till 2. Förenkla, x upphöjt till 2 är lika med 6x plus 9. Titta på B. Förenkla uttrycket x upphöjt till 2 plus 25 minus 2x plus 4 så långt som möjligt. Så vi ska x upphöjt till 2 plus 25 minus. Den här måste vi multiplicera in. Så vi har negativ 2x och sen vi har negativ 2 multiplicerar med positiv 4 är negativ 8. Så har vi x upphöjt till 2. Minus 2x minus, vad blir det? 17. Nej, plus 17. Det var för kort, så tar vi 2an också. Bryt ut så mycket som möjligt. Så har vi 8 där. Som ni ser är, kan man 4 och 2. Och sen x och x då. Och 12 är 4 och 3. Sen vi har också x. Så vi har 4 som är gemensamt. Och vi har också x som är gemensamt. Så vi har 4x. Här är ano då. 4x. Utanför parentesen, den som är kvar, vi har bara 2x. Och den andra termen är det bara 3 som är kvar. Multiplicerar ni in så får ni exakt samma produkt som ni har här från början. Ska vi ta b. Vi har 2h här. Här är vi har också 5 gånger 2. Sen vi har också h där. Så vi har 2h. Den som är kvar i första termen är a. Den som är kvar i andra termen är negativ 5.